Nu ska vi titta på momentanhastighet. Och momentanhastigheten är hastigheten i en given punkt, till skillnad från medelhastigheten som är över ett visst intervall. Så för att illustrera det här så behöver vi både använda graf och matematik. Och vi kommer rita en ST-graf i ett ST-diagram för att göra detta. Så vi gör det med en gång. Här har vi y-axeln och där, eller s-axeln blir det ju nu faktiskt. Så tar vi s genom m. Vi tar storheten dividerat på enheten. Så ser man också vilken enhet det är. Men då får vi ut bara mätetalen, och det är bara det vi vill rita upp i vår graf här. Så har vi t genom s, tiden genom sekunder. Ser man vilken enhet det är, och så har man dividerat storheten med enheten, så får vi bara mätetalet kvar. Den kommer variera så här, har jag bestämt. Nu ska vi titta på momentanhastigheten mellan den punkten och den punkten. Så drar vi ner hit. Då kan vi kalla den t0, för det är vår starttid. Så går vi hit bort och så kallar vi den där t2. Där. För att hitta momentanhastigheten mellan de här så kan man tänka att man hittar lutningen till sekanten vi drar här igenom. Man måste ju inte alltid dra en sekant, men det kan vara bra att ha en grafisk förståelse för vad det är som händer här då. Så att mellan de här punkterna så drar vi en rät linje, och som är en sekant för att den skär i två punkter. Det kan också vara käckt att dra en vågrät linje här från T2, eller från T0 ut till T2. Så där. Då är det lättare att se vad man gör. Så om vi tittar på medelhastigheten i det här intervallet från T0 till T2, då är det samma sak som att ta lutningen till sekanten mellan de punkterna. Härifrån till hit är den vi kallar delta t. Jag kommer indexera det här delta t nu och kalla det m, för att det här är delta t för den medelhastigheten vi ska räkna ut. Och vår delta s, det beskriver vi här borta. Sträcker vi ut hit och så tar vi ut hit. Här har vi vår delta s, och så indexerar vi den med m, för det är på medelhastigheten. Så om vi ska titta på medelhastigheten, då tar vi skillnaden i sträcka dividerat med skillnaden i tiden. Och här har vi vår medelhastighet. Men anta nu att vi istället vill titta på momentanhastigheten. Ska vi försöka förklara det begreppet samtidigt som vi ska visa en formel för hur man kan räkna ut det då. Och det är hastigheten i precis den här givna punkten. Och hur ska vi hitta hastigheten till just den punkten då, kan man ju fråga. Ja, ett sätt att göra det är med hjälp av tangenter. Det är inte det enda sättet att göra det, men det kanske är det enda bra sättet vi kan göra nu. Vi har tyvärr inte de matematiska verktygen för att kunna titta på momentanhastigheten än. Men vi kan göra det på ett sånt här slags approximativt sätt, ett slags ungefärligt sätt. Så då ska vi försöka konstruera en tangent till den punkten, så att den här tangenten har den punkten som tangeringspunkt. Och en tangent är nästan som en sekant. Den kommer skära i den här punkten, och den kommer ha samma lutning i den punkten. Och den skär i den punkten för att de delar punkt här. Så att här är ett försök till en konstruktion av tangent. Det är väldigt svårt att konstruera en tangent. Som du märker nu så skär det ju inte riktigt, utan jag missade ju lite. Men det är nästan omöjligt att dra en tangent på ett bra sätt. Och det är också därför denna metod blir sådär bra. Den blir inte jättebra. Men det är den metoden vi kommer använda oss av nu i fysik 1, innan vi har kommit längre fram i matematiken. För att titta på momentanhastigheten i den här punkten så behöver man egentligen bara beräkna lutningen av den här tangenten. På samma sätt som vi gjorde med medelhastigheten här, fast så tog vi lutningen på sekanten. Så lutningen på den här tangenten kommer att ge oss momentanhastigheten i den här tangeringspunkten. Så att man drar en tangent som har den tangeringspunkten som vi är intresserade av. När vi hittar lutningen av den här tangenten, det är då vi hittar momentanhastigheten för den punkten. Så då tittar vi på ett delta t som är mellan de här. Så kallar vi den delta t. Och delta s är ju här då. Den kan vi skriva där. Så i detta fallet så beräknar vi momentanhastigheten för den här punkten. Det tar vi delta s genom delta t. Men det allmänna sättet att skriva momentanhastighet skriver man inte som delta s genom delta t. Momentanhastighet. Hast. Den skriver vi bara som v. Man brukar inte beteckna den med något annat. Och så skriver vi ds dt.
Och det där D:et här, det betyder ett oändligt litet delta kan man tänka. Så istället för att vara sådana här stora delta så tänker man sig att man gör dem mindre och mindre. Att man tittar på mindre och mindre och mindre och mindre. Och blir den oändligt liten så blir det ju just den punkten. Och det är då man skriver så här D. Så det är ett oändligt litet delta S och ett oändligt litet delta T. Vi har inte ens definierat vad oändligt litet betyder. Vad betyder det egentligen så? Men det ger oss en bra förståelse om vad det är i alla fall. Så i detta fallet nu då när vi beräknar ut den, då kan vi inte använda oss av den här formeln. För vi vet inte vad derivata är än. Det är det här är då. Att hastigheten är derivatan av sträckan med avseende på tiden. Men vi kan rita en tangent för att få ett tillräckligt gott värde till momentanhastigheten i den punkten. Så i det här fallet så är den bara delta S genom delta T.